spela. It's a me! Hello! Så tvär det sank. Vi är så härlig! Det ser så lite Hej er! Andrias, vi behöver inte spela sponsor. Men Esbern dog. Ja. Ja. Jag kunde nummer. Jag anar nummer. Ja, det är bara ett. Ja. Så det var gott att säga. Ja, gott att ha mycket. Försök när man vinner helst det där alltså. Och det är tappt. Chance time. Oh ja, man kan knappt. Kat, är det där som bredstam för personer? Ja. Ja. Linda! Jag klarar mig då. Det är appen nummer 7. Ja. Du fisk! Du fick en köttne för över att. Så det är mest det ska inte stämma. Sen körs det. Så Manchester spelen är det där var nu. Så när jag inte på något så jag kan Och bröjen är sett någon analys. ganska jag vet Något när kommer sånt. ja. Och så är Nej, inte lätt. Selva. Alright, party! link to the pod. Nej, Ocarina of Time. Go, Mario! Ah. Yeah! Great start. Roll! Yay! Jag vet inte hur nu. Jag tycker vi får något att köra. Cannonball-ban. Gott Andreas. Kan jag ta? Ja. Jag vet inte. Bara gott det så jag kan ta tog du lash neck i skolan. Alla har för djupt. Okej, kan jag vi? Have in the house, chef, and open Nej, jag fire. har Open fire in your opponents. Each hit on the foe is worth 1 point. For range 5 points. Så vi battlar upp nu då. och hur ska jag vet? Fire till left and right. Kan jag göra move här, va? Ja, här och Ja, A och okej, kör. Erik här. Alright. Vi ska köra gamla nigger. Det ser också faktiskt ut. Go! Kapten är jag. Perfekt! Jag sa ja! Nej! Jag drar skräck. Jag vet inte det är då. Wow! Wow! Det Det är räckte. Warcraft 7. Är det? Ah! Nej, oh shit! Andrias vinner! Oh my goodness. Go away. Do shit me. Oh. Nej! Ja! Vi shit is sen. Jag fattar inte något då. Det står evigt. Så trappligt typ. Alltså det blir allt annat. Men man kan ju ändå köpa. Man kan inte rymma. Men det kan vi räkna. Vi ska då in och få sån här kompass och UFOs och Carlos Shy guys. Shy guys. Och boilades mötet. Där är en fast snack med. Han som är mest för att han har boilat någon. Alright. Han vinner. Så, UFO och Jag vill kompass. inte slänga tummen. Och är det att här... Hade kompass, Du ja. har bara ett skott så. One shot, yeah, one shot. Och här är bara skott. Ja, Jag säger det vidare. Jag reagerar för kött. Nej, jag tappade så. Ja, jag är alltså inte klar. Jag vet först. Jag reagerar. Tjej! Det är ju Shy Guy till den. Jag är helt i faktiskt Shy Guy, ja. Men nej. Obviously inte. Jag trodde det var snack. Jag trodde det var skola och lärde ting. Så bara mer än 2. I swear, you had one job alltså. 2 is my number. Ja, du är 2 player. Player 2. Oh snap. And yet I feel lucky. Ja, det är Andrias. Jag ska bara tajma det åt. Nej, det är bara så förstå. Fjärde, man får minst 4 just nu. Ja, du. Wow.
Du är så high Du the tryckte upp threshold. en gång. Du tryckte bara. Ja. Du skulle vara ute och gambla, Andrias. Du borde vara ute och gambla, shit. But there we go! What made you start gambling? Mario Party. Mario Party 6. Så. Så läs. Come away, Andreas. Det där kan jag stå. Det var ju bäst. Vem ska vi? Okej, jag tappade det. Det är så Get your fattal. Get it! Jag tror inte buxa. Fuck off, Andreas! Asshole! Parasite! Get out of here! Det är my spot! Det är my! Jag har så tappat det. Jag har alltid cyklat. Jag har Nej, något det är steg. got the point just nu. Ja, det I won! Oh, Ice Andreas! Andreas. He the best... Kostar inte mycket allt och i hälsa och spela. Ja, det klickar bara framåt. Just the video George. Säg tack och pitch med George. She's a beast! She's a Vilket är det? Okej. Jag vet vad jag vill ner. Hur gör jag Any for Han som får boja, han måste 5 kronor för kvänt punkt han får boja. Så ständigt försvinner han om du får toucha. Du ständigt bara att han får toucha. hade jag. Ja. Let's do it! Vi är så dig där vi. Vi är så dig. Vi detta ner. Dodja. Det är fint. Shit! Ja, men då ska man säga. Då är vi Andrias. Och så blir shit. Så. Nej! You could do it, Andreas! Så vi... Så fint. Nej! High five! Satan nej! Oh my god! Vi var det så. Fucking gott det där. Vad borde jag säga? Tuismunnen. Oh Det my borde jag God. slå igen så. Fäsen med så tuismunnen. Meldelsen kontrata för vad cool. Ja, ska man landa av honom? Spelar han till dig? How rude. Ja. Ja. Ja, okej. Nej, du får gå emot. Eller vet vad kan köttna? Nej, bara. But of course. Jag har aldrig hört det där. Skifter. Alltså, Ja. kvar köttan är skiftsverkare. Allt är skifters. Okej, så får jag dött köttan. But Låt oss också stjäla min pengar. just a number. Kampanj RV! Jag kan inte check. Går det köpa flera? Det kostar 20 för. Okej, så skifters på oss. Hej, Just det. jag kan köpa trutjar. Ja. Det var också kixet, så han hade Det fram är pengar. jag vet inte om Mario Party 1 så nätte på att checka Det tror jag det hälften så gott. Lagt en i benen. Ikke som gång för på leve sig på. Uh-oh, you're so screwed now. Go på hundra. Ända må ju någon. Hey, push up. Use on yourself to get 2 dice points. Alltså, There's a bit here, brukar vara vanligt. using... Ja, det är tyngdspuggan. Det är vanligt. Shit! Lyssna! Hell no! För han länkar mig. Looks like you don't have any stars. Come back to the collection. Thank you! Vänta! Ja, hon slår mig nu. Men vi så köper kött nu av någon. Får jag ångra kött nu? Jag drar inte att bruka pengar till det. Det försikrar mig så att de köper kött. Du måste 5 kronor för kvällbo. Då går det. Det hade kostat 20 kronor. Så hvis du brukar pengar till det så är det linje. Shit, vad är Ja, boja! Alltså...
Jag hade till Esbern resten av mitt liv om det faktiskt är mer än och det faktiskt är 6 skritt. Just inte gör den vidare, jag hade inte med. Just där han så skilt allt det här. Jag kan inte ge situationen, då är det mycket. Alltså, jag bara valt att vara passiv just när jag körde det första tiden där. Erik, Andrias, skilt ni ett. Jag kör alltid när jag gick kött ner den kraften. Ja. Ni får ju köpa pengar då. Så får jag mer pengar faktiskt. Please, ja. Jag know. Right. Deutsch, Esbern. 3, 4. Ja, jag säger Deutsch, det. Esbern. Jag säger det, Sverige. Det är akkurat här. Akkurat. Thank you. Många pengar. Jag fick en chans pengar då. Det här som jag lagt mitt liv faktiskt till. Det är väl det. Jag är inte lagt Hur har jag lagt mitt liv i spelet? Vi ger den dagen. Åh nej. Vi har lagt det Esbern som kom upp i oss dumbass idé i någon. Ja, men det är inte du som har lagt det. Alla tycker som mig. Men det var Esbern. Ja. Alltså, Men Esbern så hela där shit och den efter honom. Han sa väck vad där. Det är inte my shit. Han säger att du ska köpa det. Du kunde ha haft en stöck nå. Jag är inte kött det. Jag kunde ha haft. Du kunde ha haft en stöck nå. Jag kunde ha haft tvärstött i gusser. Ja. Och du är inte djur att det är inte. Ger ett mer party. Och jag ska satsa. Ja. Believe in yourself. Är du så boy? Jag fick onka till mer än 6. Wow. Nej, jag är inte minna inte kvar. Jag är inte minna inte kvar. Jag är sur. Jag hatar Esbern. Och det är vi. Alltså, du var så dålig. Andrias bias. Alltså, du var så dålig. Du var ska köra klassrummet och Stian. Och där är Kettle. Och så ska du smära att du tar Oh my god. och du har brukt alla krafter till att börja tänka så är det Kettle. Är du sur? Jag vill missa. Mer? Har inte Jag är inte tjänster mer. Har inte chans time. Kom. Jag tog på duschsättning. Så är vi Ja. Så fyrdjur det. Andrias. Alltså visst du fast jag nu. Jag har inte ens på duschsättning. Gör det. Jag har inte missat. Men vad händer nu Andreas? Vart som vi nu inte tror kött när nej kronor. Jag har kött. Nej! Okej, jag hade My luck is back! My luck is back! Kom igen. Yes, nej det ju. Okej, inte shot Jakob, okej? Inte köta Kött Levi och Leda. Du ska ge så Linda kan inte sabotera Orion. Oh no! Jag suckar. Jag är så bra på pengar. Får vi kanske sitta med det Då är att det har flott en match. Skral, Oh my yes. god Andreas. Aj, jag försöker. Jag glömde det. Jag verkligen inte. Yeah! Lunch man ska välja. Spörsmålstänk. Uh-oh. What's this? What could it be? Almost well famous. Uh-oh. Please see I lost in my No! Goes in. Uh-oh. Goes in here. Oh my god! Linda för henne med. Nick. Nej, inte star. Take a star. Okay. Aha. Shit, you thought to be a bit of plus. Yeah, just. That's not a big guy. Yes. Kan jag göra en tekan i köttna? Ja. Den perfekt. He is so bad. Bullshit. I'm so scared. Detta har visst ödla som Linda. Här är säkert Linda. Ja. Det var awesome. Jag hoppas att Levi med sina köttna. Nej, Andrias nästan. Så Levi vunne. Levi vunne. apparently yes. Men Linda. Nej. Jag och Levi. Levi vunne.
Fick du alla köttna? Han fick mer kött. Han stjäl en av kötten från mig och Andrias. Jag fick köttna. Alltså jag är helt till jag inte. Jag fick den mest. Feeling lucky. Jag hatar det. Levi! Allt folk hatar Levi, Karl. Ah, duel. Du tycker om att köttna från mig eller pengar. Dräp ju det och för jag hatar det. Jag kunde inte göra start då och så jag nej. Oh shit, det är eländigt med Esbern. Vi bara vet dåla. Det är den mest intense shit ever. Jag vill köpa dig pengar! Perfekt! No! Du! Jag hatar det! För allt jag fyller mig. Lite hatar ödligt. Jag ska bara byta dig! Och det är 25 jag ska till dig! Jag ska skrällaspanna! Dejer kör. Nej, jag måste Jag ska såna kvitt dig! Pretty. Mitt löper är akkurat så du just det, nej. Du är en rad att göra pimp. Ah, det är så fucking One of the 3 ropes. Ah, det är bara helt. Fair of helt. Vad är det så alltid? Jag hatar det, Andrias! Och det här är bara extra action talent så kan jag Okej, nu kan jag släppa mig Andrias då, va? Men du är en rad Kom on, han tänker 20 kronor för att du är en rad. Han tänker 4 kött nu, han tänker mer än typ. Du Du är en rad. tog ena stycken. Om jag vinner till er, om jag vinner det, så happy det inte. Så älskar det faktiskt, det gör mig faktiskt. Kanske få mer kött nu. Okej, Ben. Det ser ju kind of that. Ja, så jag kan flotta. I feel very conflicted this. Okej. Det är mind you, Snake. Oh my goodness. Det är så gott att det Jag är så sur med livet, sackar! Jag sackar mer än ett liv! Tutt löjve sockar. Du sackar! Jag får alltid videon. Du är en rad för Speciellt spännande deras. Jag är rädd för kött nu, men inte mer än det. Vi spänner åt det. Jo, I know that. Nej, that's right. Spännande också speciellt det där spelet. Du är så special i ögonen. Allt hatar det och jag är alltid ödla isna. Det är spännande. Jag får inte 26 av mig för det är så intens. Det är cool bil idag. Och först klickar man och baxar man. Hoppar. B är för jag slår. Au! Och vi tappade. Vi tappade vi började så skulle. Vad sa vi? Vi tappade. Vi tappade vi började så det går runt. Continuous. Tappade. Och jag tycker Vi tappade. Step on it, tjej! Åh nej, jag ska! Jag ska! Nej! Kassa, we can do it. Ja, vi Vi skulle ta det, vi skulle ta det. Jag var nästan för sabotage med i en dag. En dag. Sorry, I never really was on your side. No, I'm sorry. Ah, Fan fel. det var bra. Vi sabotage. Okej, Lilla. Ja, vi Och det pratar vi alla till, ja? Hoppas då också. Kom på. Kan månaderna Det var spärsa? inte något inte. Jag har spärsa där Majra. Gott Andrias. Vi Vi klarar. är redo. Ja. We got all the shy guys. Tappar till Esbern och slänger med fist. Sucker punchar med. Vänta stam jag. Oj då. Jag ska spraya. Spray den shit Esbern. Ja, jag tycker vi är hästmän. Okej, då är det. If I had vänster. Kan jag förstå upp Det var någon jag. ja? Nej. Kan du spraya för mig? No. Okej.
Vart du uppe? Oj, men jag ska vara då. Jag vet, men nej. Nu är det Det Du ska bara för att det är rätt om mamma. Jag ska bara släppa väck. Så jag kanske Jag vet. Hej Titt! Välkommen till detta show här som vi Okej, ja. Okej. Problemet jag kommer att vi börjar fänga varandra in i rummet. Ja. Men ni är äntligen där spön, ja. Det blir jävligt jämnt i ändan av luggan. Ja. I Andrias kanske. Alltså jag var tvärkött, jag ska vara 5 kött. It's well played. It's time to see how they're aiming. Nå, det stockar till socker. Long concluded. Yeah, everyone starts. Tvärkött nästa för. Jag är omgång. Oh, whoa. It's time to bonus. Get a star. Let's begin. Minigame start. Oj! Minigame. Yoshi! Goes to... Yoshi! Well, what a surprise! What a surprise. Levi var nere. Orb star. Most orbs? Vänta. Jag brukte bara ena för att... Brukt eller bara Jag haft? vänta, jag hade droppnat den. Trutcher. Inte. What? Jag brukte bara ena för att det. What? Nej, tvärför faktiskt. Actually. Jag brukte bara ena. Angela mot Levi. Goes to... Och därför är det min och Andrias. Okay. Levi, han Ja, så Louis och Levi. 3 winners! Yay! Sluta Esbern! Oj, vad nu tror jag mer när... no. Först vi ångar stött när jag vann det. Wow. Wow. Levi vann allt. Tog han nummer 2 Andrias? Jag blev fest, okej? Jag var först då, jag och Esbern som... Nej, jag och Levi slapp ner och gör natt nu. Levi har vi bara kort ut i universum då innan. Ja, men det är dodgy vinnare eller vad? Det är inte rätt. Levi har inte vunnit GameCube. Jag vann Esbern. Jag hade till Esbern, resten av min liv. Jag hade till Esbern! Och Levi! Okej, jag hade Levi. My luck is back! Jag hade Men Levi är över åtta. min hjärta och jag och Esbern är familj. Alltså, Jag hade till över min hjärta. Jag hade till Esbern. Häda mer! Jag hade till över min hjärta. I love you! Esbern är kanske en lamba kick. Han är grapp. Grapper så kokar Atlante. Jag kokar ju konta, va? Atlante. Det är inte kunde. Det sakade livet, okej? Jag var bara- Ja, men det är inte häda med sån väg. Andrias, det sakar lika mycket. Jag vet. Men jag klarar det bättre tur. Jag hatar det. Levi! Allt fast hatar Levi, ja? Jag hatar det. För allt tror jag för Lite hatar ödlor. jag hatar det, Andreas. Allt hatar det. Jag hatar ödla just nu. Det sakar livet. Men vi glömmer Andreas nummer 1 av min hattlista. Så du, så Esbern. Och så Simon, han är där bra. Jag hatar det gott. Jag hatar det gott alltid. Jag hatar det. Jag hatar det gott. Oh my goodness. Well played! It's time to see how they're aiming. Nå, det stockar till socker. Till socker.